Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej vänner! I den här videon kommer vi att lära oss en samling av de viktigaste meningarna i det svenska språket. Du kommer att lyssna på varje mening först i långsam takt och sedan i naturligt tempo för att hjälpa dig att förbättra ditt uttal, din läsförmåga och din förmåga att tala. Jag hoppas att du får en nyttig och trevlig tittarupplevelse. Jag har lite information till dig. Jag har lite information till dig. Jag har något speciellt till dig. Jag har något speciellt till dig. Jag har samma kamera som du. Jag har samma kamera som du. Jag har arbetat här i över 5 år. Jag har arbetat här i över 5 år. Jag har ditt mobilnummer. Jag har ditt mobilnummer. Jag har inte haft några vänner på flera år. Jag har inte haft några vänner på flera år. Jag har inte hört det namnet på flera år. Jag har inte hört det namnet på flera år. Jag har inte träffat läkaren på flera år. Jag har inte träffat läkaren på flera år. Jag har inte sett dig på länge. Jag har inte sett dig på länge. Jag tror att mataffären är stängd nu. Jag tror att mataffären är stängd nu. Jag tror att du har ringt fel nummer. Jag tror att du har ringt fel nummer. Jag tycker att du borde gå och träffa en läkare. Jag tycker att du borde gå och träffa en läkare. Jag trodde att vi var bästa vänner. Jag trodde att vi var bästa vänner. Jag trodde att du skulle ringa mig. Jag trodde att du skulle ringa mig. Jag trodde att du var min bästa vän. Jag trodde att du var min bästa vän. Jag tog den här bilden vid Taj Mahal i Indien. Jag tog den här bilden vid Taj Mahal i Indien. Jag använder internet på min smartphone. Jag använder internet på min smartphone. Jag brukade dricka mycket mjölk varje dag. Jag brukade dricka mycket mjölk varje dag. Jag brukade vilja bli astronaut. Jag brukade vilja bli astronaut. Jag brukar gå på en promenad efter middagen. Jag brukar gå på en promenad efter middagen. Jag har lite information till dig. Jag har lite information till dig. Jag har något speciellt till dig. Jag har något speciellt till dig. Jag har samma kamera som du. Jag har samma kamera som du. Jag har arbetat här i över 5 år. Jag har arbetat här i över 5 år. Jag har ditt mobilnummer. Jag har ditt mobilnummer.
Jag har inte haft några vänner på flera år. Jag har inte haft några vänner på flera år. Jag har inte hört det namnet på flera år. Jag har inte hört det namnet på flera år. Jag har inte träffat läkaren på flera år. Jag har inte träffat läkaren på flera år. Jag har inte sett dig på länge. Jag har inte sett dig på länge. Jag tror att mataffären är stängd nu. Jag tror att mataffären är stängd nu. Jag tror att du har ringt fel nummer. Jag tror att du har ringt fel nummer. Jag tycker att du borde gå och träffa en läkare. Jag tycker att du borde gå och träffa en läkare. Jag trodde att vi var bästa vänner. Jag trodde att vi var bästa vänner. Jag trodde att du skulle ringa mig. Jag trodde att du skulle ringa mig. Jag trodde att du var min bästa vän. Jag trodde att du var min bästa vän. Jag tog den här bilden vid Taj Mahal i Indien. Jag tog den här bilden vid Taj Mahal i Indien. Jag använder internet på min smartphone. Jag använder internet på min smartphone. Jag brukade dricka mycket mjölk varje dag. Jag brukade dricka mycket mjölk varje dag. Jag brukade vilja bli astronaut. Jag brukade vilja bli astronaut. Jag brukar gå på en promenad efter middagen. Jag brukar gå på en promenad efter middagen. Jag brukar äta middag med min familj. Jag brukar äta middag med min familj. Jag brukar stanna hemma på söndagar. Jag brukar stanna hemma på söndagar. Jag brukar ta ett bad innan jag går och lägger mig. Jag brukar ta ett bad innan jag går och lägger mig. Jag brukar arbeta till 6 varje dag. Jag brukar arbeta till 6 varje dag. Jag värdesätter vår vänskap väldigt mycket. Jag värdesätter vår vänskap väldigt mycket. Jag går till jobbet istället för att köra bil. Jag går till jobbet istället för att köra bil. Jag vill vara lycklig med min familj. Jag vill vara lycklig med min familj. Jag vill inte arbeta här för alltid. Jag vill inte arbeta här för alltid. Jag har inte tid att gå till gymmet. Jag har inte tid att gå till gymmet. Jag önskar er ett lyckligt äktenskap. Jag önskar er ett lyckligt äktenskap. Arbetet är min största huvudvärk.
Arbetet är min största huvudvärk. Skulle du vilja ha en kopp kaffe? Skulle du vilja ha en kopp kaffe? Skulle du vilja att jag hjälper dig? Skulle du vilja att jag hjälper dig? Skulle du vilja bli min vän? Skulle du vilja bli min vän? Vill ni beställa nu, herrn? Vill ni beställa nu, herren? Ja, mitt problem blev löst. Ja, mitt problem blev löst. Du går åt fel håll. Du går åt fel håll. Du får mig att skratta. Du får mig att skratta. Du för mycket oväsen. Du för mycket oväsen. Du förstår inte vad jag menar. Du förstår inte vad jag menar. Du lyssnar inte på mig. Du lyssnar inte på mig. Jag brukar äta middag med min familj. Jag brukar äta middag med min familj. Jag brukar stanna hemma på söndagar. Jag brukar stanna hemma på söndagar. Jag brukar ta ett bad innan jag går och lägger mig. Jag brukar ta ett bad innan jag går och lägger mig. Jag brukar arbeta till 6 varje dag. Jag brukar arbeta till 6 varje dag. Jag värdesätter vår vänskap väldigt mycket. Jag värdesätter vår vänskap väldigt mycket. Jag går till jobbet istället för att köra bil. Jag går till jobbet istället för att köra bil. Jag vill vara lycklig med min familj. Jag vill vara lycklig med min familj. Jag vill inte arbeta här för alltid. Jag vill inte arbeta här för alltid. Jag har inte tid att gå till gymmet. Jag har inte tid att gå till gymmet. Jag önskar er ett lyckligt äktenskap. Jag önskar er ett lyckligt äktenskap.